Men innan vi går vidare så ska vi prata med Claes Hemberg som är sparekonom på Avanza som ska finnas med oss på Skype. God morgon, Claes. God morgon. Ja, du har också nåtts av beskedet att Ingvar Kamprad har gått bort. Vad är dina första reaktioner på det? Jag tänker på alla roliga, glada historier som han har spritt omkring sig. Om allting från vad som har hänt nere i Älmhult, hur han sålde pennor och blev motarbetare av möbelbranschen, men också hur han öppnade kontor i IKEA eller varuhus i IKEA i Moskva och i Kina och USA och så vidare. Alla de här häftiga historierna som tror jag inspirerar väldigt många. Det är det jag tänker på. Men du, vad tror du att vi kommer att se för reaktion i näringslivet? Ja, jag tror att han är en ledstjärna som har inspirerat väldigt många och det kommer han att fortsätta finnas kvar. Sen så när personen inte finns kvar så finns ju fortfarande butikerna kvar och varuhusen. Frågan är vem som fortfarande bär vidare idén om IKEA. Om vi kan fortsätta ha någon ledstjärna där, det är intressant. Vet du om vi har det? Det fanns ju, alltså det har ju funnits under hela Ingvar Kamprads tid en drivkraft och en vision om att skapa, som de själva säger, en bättre vardag för de många människorna. Vad tror du kommer hända med IKEA nu? Det finns ju en stiftelse och flera olika grenar av bolag som bär upp den här konstruktionen där man har varuhus som ägs av lokala entreprenörer och så vidare. Så att kedjan finns kvar lika stark, att den aldrig varit så stark som nu. Många hundra varuhus över hela världen. Men just det här att vara med i debatten om möbler, vara med i debatten om nu hållbarhet och hela den biten. Där finns det ju fortfarande hål att fylla förstås när Ingvar inte finns kvar. Stort tack för att vi fick ringa till dig, Claes Hemberg. Vi fortsätter som sagt att sända extra Nyhetsmorgon idag, söndag den 28 januari, med anledning av beskedet att Ingvar Kamprad, som grundade IKEA, har gått bort. Vi är alldeles strax tillbaka.